Bra. H. Kan du lägga C? C. Det är bra. F, ja. Var ska F vara? Bra. Vilken är den? Va? Vilken är den här? Äpple, ja. Låt honom göra själv. Apa. När han kan. Ska vi lägga dem? R. Bra, Viktor. Kan du lägga W? Bra. Vad är det för bokstav? S. P. P. Vad ska den vara då? Okej, vilken är det? I. X. Bra, det är klart!